Har det gått sönder efter, när ni hade varit ute och kört? Ja. Vad är det som hänt då då? Startmotorn har brunnit upp och... Ja, det har smält till och han bara stannat och massa. Tjena! Tja! Vad är det här för en? Det är en mini Volvo BM som jag och farsan byggde. En mini Volvo BM som du och farsan byggde? Och vi står utanför farsans verkstad här. Var det här, den blev byggd? Ja. Vad har man en sån här mini Volvo BM till då? Man kör runt och gör folk glada mest. Gör folk glada? För folk blir glada när de ser den här då? Ja. Och du blir glad av den också? Ja. Och det är så att du har byggt den här själv då med du och farsan? Mm. Då får du ta oss igenom. Vad har ni gjort? Eller liksom hur går man tillväga då då? Först börjar jag med att slipa ner den, handslipa hela. Och sen så börjar vi med att svetsa ramen. Och så stod han där en månad så gjorde vi ingenting. Men då sa jag, kan vi inte sätta igång nu igen? Och då sa han ja. Och så började jag slipa färdigt och så grundade vi. Och så lackade vi. Och så satte vi på resten. Men det här, vad bygger den här på? Vad är det från början för någonting då? En gräsklippare. En gräsklippare? Vad är det för en gräsklippare då? Jag har ingen aning, den var så dålig. Så ni hade en gräsklippare från början. Och så har ni liksom byggt på med plåtar och grejer som ni har slipat och lackat och gjort fina så att den ska se ut som en BM-traktor alltså. Ja. Varför Volvo BM då? Jag vet inte, jag har alltid velat ha en, men då blir det en mini i alla fall. Ja, precis, än så länge. Kanske blir något större sen. Jag ser att du har fler maskiner bakom där också, en liten... En liten motorcykel, eller vad ska jag kalla det? Ja, vi slipade hela huven. Och så gick huven in hit. Och jag förstod ju, det går inte att öppna den då om vi ska hit på den. Så då fick vi kapa den. Och så satte vi så här list. Så ska se lite snyggare ut. Och så först lackade vi huven. Så vi skulle få en helhet hur den skulle se ut. Och sen började vi slipa ner hela skiten och lacka. Och så på med en hytt alltså, för det hytt skulle det vara också då? Ja. Det var det ju inte på gräsklippan från början. Nej. Och ska vi kolla in här? Kan du öppna upp och... Ja. Får vi kika lite här då? Och muff på ratten? Ja. Så det är skönt att hålla i? Ja. Hur funkar den då? Här har du en hel kontrollpanel här. Vad är det där för något då? Ja, det är till lampor och värmefläkten och allt. Du har värme här i? Ja. Ja, det måste man ju ha. Och vad sjutton... Det här taket... Ja, jag vill ha något fluffigt så det skulle bli mysigt och så. Ja, det är det ju verkligen. Det här är en riktigt fluffig hytt. Mm. Och en och annan Wunderbaum ser jag också här nu. Ja, det ska ju lukta gott. Och ser fränt ut va? Ja. Här har du dragkrok också. Ja, det var på när vi köpte den. Drar du något då? Ja, jag har en vagn, men den ska bygga om till husvagn. Husvagn? Ja, så jag kan frakta kompisar i den. Ska jag göra det? Det blir husvagnssemester till sommaren. Och sen när du är ute och kör så är saftblandare? Ja, annars blir polisen besviken. Ja just det, du tycker att de ska se dig ordentligt där. Kan du inte öppna huven och visa lite vad du har under den då? När man kan... Ja, det är lite det i kopplarna men... Det är en 8 hästar bygga straffmotor. Just det. 8 hästar, är det tillräckligt tycker du? Ja, jag vill bygga till 12 hästar. Den blir lite starkare. Du skulle vilja ha lite starkare? Ja. Ja, vad har du för grejer här i då? Kan du peka lite här då? Tuta. Mm. Säkringar. Ekrans och kavlar. Och så tanken. Och luftfilter och lamporna. Det var lite skjuts i den där ändå när du åkte tyckte jag. Jag funderade på det
det här med Volvo och BM och så. Var kommer intresset för traktorer ifrån då? Min morfar är bonde så, och det är med han och han har ingen. Då får jag visa att han ska ha en. Ja, just det. Så, aha, så han är bonde men har ingen Volvo och BM? Nej. Alltså, nej, det borde han ju ha. Mm. Vad kör han för traktorer? Nyhållaren och sånt. Då är det bättre än BM. Ja. Vad kan vi säga mer? Den här fronten är ganska stilig. Alltså, hur har ni tänkt där då? Det var ju svart så innan och då sa jag till farsan att vi ska ha det så för jag tyckte det var snyggt och blev det så. Just det, du har liksom, men du har varit ansvarig för designen här, det är du som har liksom bestämt hur det ska se ut. Ja. Men en sak till jag funderar på också, det är den här hytten då. Hur gick ni tillväga när ni byggde hytten? Hur gör man det? Ja, du kan ju börja med att bygga själva stommen bara och så tar du det enklaste sättet och sen så... Sliper du ner sliparna eller svetsarna och så kan du börja med dörren så bygger du på så och sen spacklar du och slipar ner. För hade ni material till hytten då? Nej, vi åkte till Biltema och köpte. Alltså, det är på Biltema man hittar. Vad har varit krångligast under bygget? Är det någonting som har stött på problem eller? Nej, allt har flyttat på men det är på vägen när man åker och så. Det har gått sönder och så. Har det gått sönder när ni har varit ute och kört? Ja. Vad är det som har hänt då? Startmotorn har brunnit upp och... Ja, det har smält till och han bara stanna och massa. Jaha, okej. Okay. Ja, men sånt, men då har ni fixat det. Ja. Ja. Men vad har du nästa bygge då? Vad blir det för någonting då? Då ska vi bygga en gräsklippare med... En till plasttuber så blir det på till... Så ska vi sänka den och sätta på en lite... Det blir en lowrider. Ja. Med vass motor. Ja, så den kan gasa upp lite. Ja, det är klart. Det är klart. Ja, men vad kul. Blir det också BM då? Ja, det kan jag försöka göra. Ja.